Akta dig för den där snöbollen där borta nu. Ställ er här borta istället, här finns det gupp. Det där lilla guppet kan man åka på. Här typ. Ja, kör då. Kör bara, kör. Va? Jaha. Släpp pinnen först, Noel, innan du åker. Kommer du ihåg hur man bromsar då? Det går inte fort. Gunga dig framåt så åker du sen. Ja, men Noel kan ta fart själv. Gunga dig framåt, Noel. Ja, men släpp då, Vincent. Så, gunga, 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 nu åker det. Får nog gå upp den där vägen eller den vägen, sidan. Tror inte du kommer upp här. Kommer du ihåg när vi åkte pulka här? Ja. Det var jättekul. Mm. Nu var det bättre snö, nu var det nästan isunderlag, då går det snabbare. Du får nog gå på sidan, Vincent. Där på sidan. Eller så kan du vara envis. En bomb. Hoppas jag inte halkar nu. Fara. Jag kommer från månen. Åh, shit, vad halkar. Min tur då. Sen är det min tur. Jo, jag vill också åka. Ja, efter mig är det min. Ja. Efter mig är det inte dig. Det var den sista gången då. Hallå! Ja. Nu är min tur. Det är jättesnabbt. Jag tror att jag är på kräkas. Eller på kräkas. Jag ska köra på det där guppet och flyga. Åh, oh, shit, vad halt det. Nej. Jo. Lite grann. Nej, jag vågar inte köra på guppet. Nej, min tur först. Nej, inte fort! Nej, jag vågar inte. Varför skrattar du för då? Jag vann.
Upp och hoppa. Du får akta så du inte blir påkörd. Sen när du åker, då ska jag filma. Okej. Han visar sig att mamma. Nu sätter jag mig. Noel simmar ner för backen. Här är ålen. Du. Åkte du på magen? En gång till på magen. Åk en gång till på magen. Ja, gör det. Då ska jag inte med det där. Jag får göra så sen när du åker. Jag ska åka på mat. Men nu åker jag inte. Men nu ska jag ta på. Oh my god. Får den där då. Det kommer inte gå för jag kommer halka. Det går inte. Det är för tungt. Åk då! Jag ger bara lite fart. Fart! Lån! Hjälp! Ja. Känner du? Ja, men jag backar undan. Du är redan åkt två gånger. Nej, men en och en halv, du tappar den en gång. Då åker jag då. Åk tillsammans då. Åk tillsammans båda två. Eller så låter du Noel åka. Släpp inte ner den nu. Nej då. Vill du åka?
Hoppa på då. Annars kommer det aldrig en bil. Ja, då åker jag med dig då. Sätt dig då. Håll i runt. Nej, släpp pinnen först. Den kan du inte ha med dig. Släpp, nej, släpp pinnen här. Annars är ni illa er på den. Jag vaktar den. Och så håller du Vincent runt magen. Runt magen. Här. Så, andra handen håller du så. Och så kör ni. Nej, Noel får åka själv då. Gunga dig framåt. Gunga sista nu då. Åh nej. Är det min tur att åka igen? Nej, jag håller i den här. Hoppa av Noel så drar jag upp den. Ja, sätt dig på då Vincent. Sätt dig på. Så går vi runt på kanten här då. Håll i er då. Håll i dig nu Noel. Ja, glid under, sätt dig på rumpan och glid med. Vi börjar gå hemåt då. Då får du åka en gång då. Här då, på din hand. Jag drar upp nu. Jag är inte så säker på det här. Här är det Vincents tur att åka då. Men du får åka själv nu. Nej, du får åka själv, annars åker vi hem. Här är din pinne. Varför inte? Du har gjort det redan.
Ja, i några sekunder så var det bra igen. Det kommer ju bromsa vidare. Ja, det får det. Det spelar ja, ingen roll. Och så har vi vacker och kratt. Gör det, det är det värt. Jag räknar ner från tre då. Och så säger jag kör. 3, 2, 1. Kör! Kör då! Ja, kör då! Aha.